Stavori krap. Visst, jag har fått blodad tand med detta här. Jag säger att kanske ljudet är för högt. Det vet jag inte. Jag sitter och jag tycker detta. Jag ser mig själv här, men jag sitter ju själv där. Så det är, alltså, jag vill gärna vrida på huvudet. Men, det är väl kanske en vanesak. Ja, klockan här nu är, man kan väl säga så här att hon är klockan 4, men egentligen så är hon faktiskt 2 minuter över, om nu tiden stämmer här. Hon är kanske bara 4, kanske 5 över också. Jag vet aldrig här i Thailand vad som händer. I alla fall så är vädret bra och för mig. Svalt och skönt och nätterna kan vara ganska kalla då, va? Då får man, då får jag ta klä på mig ordentligt. Ja, det kanske berättade jag om förra videon. Det bör kanske bli tjatigt. Jag vet inte om ni kan se ut här i fönstret, men det är väl dåligt. Man ser bara bladen på trädet, sen är det ljuset som, ska man säga, fördärvar det. Men det är ju samma rum, det är samma lum. De sa ju inte är här, utan de sa L, linja, lum. Man är lite konstig här, vet. Jo, så de har ett eget språk, och det är ju rätt så lätt egentligen, men då i början när jag kom hit där då, va, så var det ett problem. Man hängde inte med från det. Det tog en liten tid innan man vande sig, om de skulle linga hem till exempel. Det hajar man inte med en gång. Och så sa de då, till oss utlänningar blir det falang. Men här är de inte klara över vad de menar egentligen med detta, eller varför. Farang är väl något slags, på det tyska hållet tror jag då, va. Men de vet liksom inte då, alltså om de tar bort R där, va. Så att de menar farang, men så säger de då falang med ett L. Uttalar R som ett L. Och det har ju inte de här kloka herrarna fått riktigt kläm på då, alltså vad som menas. Så det är väl ingen som vet egentligen om det menas utlänning, helt enkelt. Men om vi säger detta då här, om det betyder utlänning. Då säger de detta här, vad ska man, jag ska inte säga på ett kärleksfullt sätt, va, men ett vänligt sätt. De sa, alltså även till mig här i byn, så är de falang, alltså de sa inte, det är några som sa mitt namn då, Oli blir det ju, Oli, det blir Beckham, Vespa, de pratar så. Engelska. Toyota. Jo, så. Men om det nu är så att de menar utlänning, så spelar det ingen roll här. Alltså de menar att vi är utlänningar helt enkelt. Och det är vi ju då, va, om vi ska gå ordagrant då. Ta ordet utlänning som det betyder.
det är, tycker jag ju rätt så, kanske inte intressant, men vi sa det som vi sa, skulle ni säga utlänning, så det är ju inte riktigt bra ju. Det håller ju liksom inte, då är ni ju terrorister och sådant, då har ni bomber i fickan. Men det här spelar ingen roll. Så att, alltså jag pratar bara rakt ut i luft. Jag tycker detta här är ju jävligt roligt, och så ta inte mig sådär på allvar, vet du. Det får ni göra om ni vill ju, men skit i det. Jag tycker bara det är roligt att göra det. Nu ska jag tända pipan, det är andra gången nu, det är tredje kanske. Jag vet ju inte hur länge man ska, ja det kan jag avgöra själva va, men det, alltså för länge men kan det ju bli tjatig som fan, det vet jag ju själv också. Jag är ju med en annan grupp här då, va? Ibland är det ju, jag stänger jag dem här för långt och för tråkigt, för det är alltid någon som tycker om det ju. Säg att inte jag tycker om det, det spelar ingen roll. Så jag vet själv. Men. Så att jag ska bara stänga det av hundarna på varje gym nu här. De kommer. Jag vet inte om ni kan säga rummet där. Nej, jag gör inte. Ja, det är någon skåp här, du vet, där har jag tobak och lite pipor och så då. Ja, en stol full med böcker. Jag har böcker i alla rummen här. Men jag har en bokhylla visserligen, men den är belammad med böcker och Det är bara en liten bärmar med böcker och annat jävla skit, hårschamp och jag bara stoppar in allting. Det där är två stötnar, vad fan heter det? Vad heter det? Det heter stereo. Amp. Förstärkare heter det. Förstärkare. Ja, och så det är ju min säng där. Här har jag väl. Det är lite sådana här. Ja, jag har kassonger och sånt skit där. Och så då är jag. Ja, några video till så börjar jag nu bli lite varm i kläderna också. Då kan man ju liksom spela ut lite registret. Ja, även vad den går upp och ner, det är ljudet. Den är, det fan vad jag ska göra där. Den är ju uppe och nosar i det röda där, så säger jag. Han måste vara bra, den andra datorn du vet. Hörde man knappt. Men här är det fullt pådrag där på den gröna.
Jag vet inte om ni är intresserade av pipor då, va? Detta här är en ny pipa. Det är silver det där, va? Det är riktigt silver, alltså. Sån här sterling silver. Ja, det stämplar och sånt någonstans. Där, jag vet inte. Ja, ni kan ju säga det. Detta här är en ganska så dyr pipa. Ja, den är inte, vad ska jag säga, den är inte vacker så direkt, men den är jävligt speciell för mig i alla fall. Men som sagt, va, så, men det är, alltså de bär lite grann av versatister också, de som är duktiga såklart, va, och det är ju upp till var och en såklart, och alltså tycker jag tänka så, men dessa här är två bröder från Malmö. Det är alltså då världskända då i pipvärlden såklart. Det är liksom de har auktioner sånt på pipor, och det är en svensk som är död och hans pipor går faktiskt för över ett par hundratusen på marknaden. Han kom från Landskrona. Han var med i en motorcykelolycka när han var ung och blev förlamad. Så var han intresserad av snitt träd och sånt då, trädarbete. Och sen här plötsligt kommer pipa i vägen, alltså hur man gör en pipa i vägen för han. Bo, vad fan vad han hette. Han är Sonna, Bo Jonsson och sånt där. Det kan ju ta en annan gång kanske då, va. Det tar ut på tiden här. Nu är det 13 då, va. Så jag avslutar. Jag ska bara kolla mig själv. Jag är ganska snygg så, alltså. Frisyr vet jag inte. Det har jag ingen direkt då, va. För jag är inte intresserad av. För jag har inte kammat mig på flera år då, va. Så det är för att sprita hur du vill och inte sprita då, va. Jag är inte så noga på det längre då, va. Jag är renlig och den biten då där, va. Och kan uppföra mig och ibland kanske. Och om ni nu tittar in mig, va, så börjar jag inte tänka sånt. Alltså modegrejer och sånt då, va. För då är ni fel på det. Så vi säger så. Så var det kapp. Det betyder då alltså hej, farväl, gud, heter det, hej då och tack för idag, bla bla bla. Adios amigos.